Så, om ni jobbar till exempel 2-2 med Seven Nation Army så kan en person spela melodin och en annan person spela ackorden. Och för att det ska funka med den här tonarten vi spelar A-moll så behöver ni spela tre ackord. Så jag visar de tre ackorden. Det första är ackordet A-moll. Och då har vi... Ni kan säkert se på, om ni har något papper framför er, ser ni hur man tar en A-moll. Pekfingret där. Långfingret på D-strängen. Fjärde strängen underifrån. Ringfingret på tredje strängen underifrån. Så det ser ut så. Titta. Rättar upp. Spelar på från den här strängen. Den näst tjockaste. Så den här behöver vi inte slå an alls. Utan vi kan slå. Ni kan bara spela med tummen. Så kan man gå vidare. Och då ska vi spela ett F. Och nu kommer jag lära ut ett lite enklare F. Istället för att ta barréackord som det heter, som är det vanliga F:et här uppe. Det kan vara lite knepigt, så nu ska ni lära ett enklare F. Då sätter ni fingrarna så här. C-dur är ju här, det är nästan likadant, men F är då här. Och ni ska sträva efter att trycka ner två strängar med pekfingret, alltså båda de två. Om det inte går så försök bara trycka ner den. Så ni trycker ner B-strängen med pekfingret. G-strängen med långfingret och D-strängen med ringfingret. Låter det så här. Och då spelar man från D-strängen så här. Så då kommer det bli A-moll. F. Okej. Bam, ba, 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 bam. Sista ackordet är E-dur. Då tar man exakt, kommer hon ni tog A-moll så här. Tar man det så flyttar man hela det bara ett snäpp mot det mörkare hållet. Alltså mot taket för er blir det. Så att E-dur är här. Då trycker man alltså ner G-strängen med pekfingret. D-strängen med ringfingret och A-strängen med långfingret. Låter så här. Då slår man an alla strängar från den tjockaste strängen. Så hela blir så här, A-moll. Bam, ba, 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 F. Bam, bam, okej. Bam, ba, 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 ba. Så i början kan ni spela bara två ackord på A-mollet och ett ackord på F-et och ett ackord på E-et. Så det blir så här. Så. En, två, en. Sen igen. En, två, en. Okej. Okay. Kommer mer tillklipp med hur man kan variera.